så är det skrämmande. Jag har kommit kvällt vid det var tojande nu och sen det så gör ni annan pasch ur underhållsframhalt. Så är det med att samband. Det är en av mig Ankrumsson som är att skriva och Lavina Nordlassen. Jag har talat varit om läsor och sövan är inte att vara bötna. Och man tar med klockan tjej klasser som är kvällt för tunna vid klassisk och tonlöjtje som Karl Olsen väljer. Klockan 90 färre vid att sända danseväl. Tiden tog med vidföreskan danse och omföreskan dans. Jag har morsken sen kippa tida. Och klockan 30 sända vid aktör på tar för att fyrtja gott. Det är alltså som jag drömmer om att det skulle ge dig innan för lövning. Det är så skulle lägga mig att det är kvar i en sån stöd. Att det som är skit skulle vara att man inte lägger att mala den här gamla vis. Man kappar det faktiskt att man ska skita bo i den. Det känns som att ta kajak till så är och bötterna det och kajak. Det är om några tyska meter är räckligt här gått. Vi tar det till det. Målarvägen, himmel och snöfilm. Frá Hornene. Nútjum Marvel Hoyertölun frá Fómak er nú komin og tukast ræna þeir ókjöldis í fjörsan degja. Kom til opið hús túsdægin 5. januar frá klokkan 13 og 18 og hæg meira. Hornene. Og nú er klokkan 6. Skifter, go server prosök, nú viljen að sía. Stærlega server, ég er nægðan að hún er svo ekkjöldin. For is called Captain Wicked and Mitchell. The senior bridge crew serve for now with Jade Donner and the nurse and the European chair made by two lending cards for Jade Donner. Chacho and Brexit, Jack and Homash, we've just found the reason the wound you've done at 5 a.m. in the hospital.